gräs här på. Nu ska vi se. Försök lyfta nu. Jajamän. Vi tar höjd. Vi tar höjd. Stig inte för fort nu. Kolla vad fräckt. Mästerpiloten, Iceman. Jag hör inte för mycket nu, för fan. Det här kommer att sluta. Det här kommer att sluta det. Kolla det där noskastet. Jag fingrar, vi ska se. Det skiter jag till en Patrik. Skift och C vet att det är som standard. Kontroll C hade jag. Okay. Vänster skiftande. Borde om det är... Kan du stå bort med vägen här? Ska vi flytta loss den eller? Ja, det kan vi göra. Åh oh, jävlar, ja just det, jag måste fälla upp. Oskar, du måste fälla upp glasrutan eventuellt ibland. Det är på N tror jag. Nej, T. T, det är som kanonen i stridsvagnar. Precis. Vi ska se. Ja, du typ på T på den kursbytta du har. Jag vet inte vilken du kör nu. Ja, men T låser jag där. Mm. Och låser upp. Ja. Ska se vart är vi. Ja, jag funktionstestar sprutan. Gör det. Ja, vi har flygeskott framför oss. Den sjunger. Vi har flygeskott framför oss. Ja. Ja, titta. Jävlar, vilka bomber. Är det du som är bombfällare eller? Ja, piloten. Det blir ju det. Ja, jag... Det går att switcha av till mig att fälla. Ändå lite plats där att skjuta med kulsprutan bredvid bomben. Det här är den tyngsta bomben där fan. Vi hade kommit upp mycket tidigare om inte vi hade haft så här tungt. Jag kan ju säga så här, det här är ju en icke. Den här explosionen av den här är ganska krossös. Ja. Jag har sett det där. Det ser ut som en mjuk fast icke. Och ska upp ännu högre. Klara? Jag kan inte ta kontroll över nosgunnern, vet jag det. Tung kulspruta där. Ja, det här är... Jag kan ta er mot sidoskyttarna, kan jag vilja. Då tar du kontroll, men skift... Ja, det verkar vara inne i något fel håll. Då har vi sett angle. Ja, precis. Höger strax förare har vi någon V också. Ser det ut som att han närmar sig? Jag ser. Det är svårt att undra att tappa nu sikter. Här kommer låt. Jag kan ta lite mer höjd där. Vi åker mot hamnen här borta. Här borde det finnas mål. Jajamän. Fan. Ska se här. Vi har eget bombplan med oss en bit ovanför oss vänster sida. Jävlar, där var det en smick i luften till höger. Eller vänster menar jag.
bara fördelar ner den här. Nu är det dogfight vänster. Sidokursbrutaren sköts A in, vet jag. Och främre. Ja, det är jobbigt att han inte kan titta framåt. Jag lyckas inte heller byta spruten. Jag är akterskytt uppe i... Jag vill byta... Han satt bukat ut på mig alltså. Segen, segen. Ja, det är bättre kontroll över grejerna. Nu är det någon som öppnar eld, det är ni. Nej, det är jag. Kommer en B-109 bakom oss i akten. Passerar nu. Glider rakt in mot striden va? Jag har fått sikte på något upp i molnen. Det är rätt fort ändå. Ja, de senare modellen, 109, kommer upp i 500 fall tror jag. Det beror på vilken det är. Här ska vi se, jag har bombsiktet här. Vi har ett flygfält framför oss, jag tror att det borde finnas lite måla. Jävlar, där smalde till den. Smalde till. Ja, det är våra egna som mot den. Vi ska säga, det borde finnas lite mål bort vid flygfältet där bakom vi har. Nej, vi droppar bomben där. Jajamän, är det rakt för över eller? Ja. Yeah. Ser bra ut mannar, himlen är klar. Himlen är klar. I akten. Ja, så lite fint avstånd, jag kan inte sätta oss. Tacka nazistguden för det. Du är här nere överallt, oljeraffinaderierna så det lågor. Japp, vi har fientlig flyg bort från flygplatsen. Det måste hinna släppa på den. Vad är det? Är det för över eller? Vi har Spitfire som är under oss, helvete. Okej, jag droppar bomben här snart, ska vi säga. Oskar, har du någon kontroll? Japp. Var sitter du då? Är det i akten eller? Jag sitter fram. Jag sitter lite i akten för något sätt. Bomb på väg! Bomb på väg! Bomb away! Bomb away! Kolla utanför nu grabbar. Banka vänster, banka vänster. Banka med vänster tvåan. Banka vänster. Jag måste skjuta. Ja, håll en stadig bank där. Ja, stadig bank! Helvete! Nej, måste banka mer där, ja. Jag ser. Laddar om! Han kommer. Hur fan laddar jag om då? Okej, han kommer in! Håll stadigt! Laddar om! Dyk! Det här bränsletanken är helt uppfattad. Upp! Dra upp henne! Dra upp henne! Åh jävlar! Laddar om! Jag tror att... Nej, han är efter oss! Han kommer här igen! Ja, fortsätt i bank där! Fortsätt där! Shit, jag måste få det. Han kommer där. Ja, jag laddar om. Fan, bränsle bara rinner ut. Oh shit, jag skjuter. Vad fan har jag... Jag dyker ner. Ja. Nu borde du kunna ta det. Nej, fan. Stupa mig igen. Jag laddar om. Åh, jävlar. Han är våran vänster. Jag laddar om. Ligg lågt. Jag framför oss också. Okej, ligg lågt. Shit. Rodra lite vänster eller höger. Roder. Vänster. Jävlar, jag laddar om igen. Ligg lågt. Var det?
Ja, det är lugnt. Väg in här nu. Jag kan se vart han är. Han kommer in här nu. Ja, jag har kontroll. Måste flyga. Helvete. Stig! Åh, shit! Han drog in ärsle på oss! Hoppa, grabbar! Nej, vi sjunger. Jävlar, jag sitter fast! Jag sitter fast, jag kommer inte ut för fan! Jag kommer inte... Vi har fientligt bomber på väg. Bomber på väg. Bombs away. Oh shit, vad som händer? Vi tar stryk. Vi tar stryk. Det är luftvärnsskjort för oss. Det är luftvärn. Höger är fastnadsen okej. Ja, rutan är trasig fram. Vänstervingen har skadade flaps bägge två. Frågan är om vi ska flyga tillbaka då och reparera. Får vi göra. Våra bomber ska släppa den här. De är släppta. Vi flyger tillbaka och försöker reparera. Nej, om det nu kommer dit. Vi kommer hem. Vi gör så här. Ska jag försöka flyga till lägre kanske? Inkommande bakifrån här nu. Ja, det är någon som vet hur man reloadar. Ja, scrollen ska kunna fungera om du trycker ner scrollknappen. Eller typ... Kontroll-R kan det vara också. Så kan det vara. Den lyckades vi kom sist. Ja, Spitfire bakom. Åh jävlar, det är en som kommer in här nu. Ta inte höjd. Helvete. Oh shit, det där är bra. Jag ser kul när han får förbi. Jag laddar om sprutan. Helvete. Vägen är jävel. Ta höjd för fan! Ettan är död! Ettan är död! Vi går ner i backen! Det är inte touchdown! Ta en annan gun nu då, med egen omgrön. Den förändrar någon då. Ja, jag tänkte att vi ska ta den. Så, AI sköter resten här. Ja, jag ser det framför dig. Vi har den precis vid sidan där. Repetera man här. Fan, det är någon... Det var någonting under oss här, såg jag markering på, men... Ja, för fan, det är någon jävel IMN i luften. Vi har tagit stryk på sidan, helvete. Oh shit! Åh, oh, shit, oh, rodret för fan, rodret har tagit däng. Helvete! Nej, vad händer? Vad som händer? Jag håller bara inne att du har kvar! Det kommer in en jävel. Laddar om. Laddar om. Jag är helt blodig. Jag ser inte vad jag gör. Det är två jävla på in. Six o'clock! Jävlar, nu smäller det! Vi kan ha en trä. Helvete! Rätt ner i trädet, unga vet. Alltså jag kunde inte styra, grabbar. Jag kommer för hög höjd. Jag såg det. Rodret var helt utslaget. Det fanns inte kvar. Det är ju massor av sådana hastighetsmätare. Okej, man är vi har flygplan klockan 5 nu bakom oss. Han är på väg in. Dyk ner mot målen. Gör en manöver. Jag har visuell kontakt. Har du det? Han är bakom oss här precis. Laddar om.
Jag skulle vilja höra ett ljud när man laddar om så man vet när det är klart. Ja. Det går fort, det går fort. Jag bara... Ja, helvete. Nej, men det är bra. Varför laddar vi inte om? Det går så satans långsamt. Shit, jag kommer att ta sig i vår eget rum. Det är gammal. Han kommer fram till honom. Han gjorde undanmanöver. Motorn strular. Ja, för fan. Försök gå ner på landning om det skulle vara så. Han är skicklig jävla pilot av kvarteret. Nu kommer han in. Han kommer in. Helvete, det är hål i motorn. Nej, fan, han ligger ju under precis, vet du. Han ligger... Han flög rätt in. Hoppa för fan, hoppa grabbar. Det kommer inte bort. Hoppa, sa jag. Nej, jag kan. Jag hoppar ju. Hoppa för fan, hur hoppar man då? Jag vet inte ens om man hoppar. Ja! Plutenland. Interna bomber. Ja, det är en annan. Nej, det är samma. Nej, det är en annan. Va? Annan flygplan, eller? Ja, det är en lite nyare modell av den. Vet du vad det här gula står för, Jonas? Som man alltid hade. Och standardutföraren på flygplanen. Ja. Man såg ju väldigt dåligt den här dock. Mm, men man vet inte den bästa. Den kan liksom öppna rutan lite grann, men bara typ 2 centimeter. Jaha, nu ser jag. Man ser det att du sitter och tittar runt. Allt. Meglan sitter under och kollar. Ja, förlåt. Jag tror landningslampan finns det också. Ja. Vänster fram i blingen där. Alltså, det är verkligen en lyxplan. Det är fan vad enkelt uppskruvar det där med. Ja. De här Henkelplanen var ju civilflyg för bara, innan grejen. Ja, väl. Men man kan säga att det här var high-end på den tiden nästan. Ja, delvis, men också medelmåttigt. Sektor F har de tagit de jävlarna. Det kan vi återställa. Ja, släpper en bomb i skallen. Det är lite busväder för över, du. En aning, va? Det var ju fabriker lite längre upp där, ser jag det här, ser du så? Fett personer. Ja, för fan. Slå ut några jävla fabriker. Fabrikat. Fabrikatet i fjärran. Har någonting till höger sida där? Taget. Lite grann här.
två stycken här nere höger. De faller på sits vagnskolonn eller något. Ja, jag ser det. Det kommer från höger sida. Jajamän, det är många på väg in nu. Det är många på väg in här, kan jag säga. Sista angrepp. Det ser klart ut bakom än så länge. Frågan är om jag ska dyka ner så. Vi har en egen... Han kommer, vänster. Bakom. Bakom. Ja, där jävlar. Okej, jag är beredd. Shit, jag sköt mig själv i vingen. Det är luftvärn, vi har luftvärn. Helvete. Framrutan är spräckt. Fan, man ser ju ingenting i den här jäveln alltså. Megel, du är framför dig. Jag kan inte skjuta framåt. Nej, just det, förlåt. Du sitter tillbaka. Sorry. Det är ser inkommande. Ah, satan. Jag tagit träff. Ja. Laddar om sprutan. Helvete, du, vi har lite problem va? Herregud, det här är det värsta flygande plan jag någonsin har sett. Vi har inga flaps, Johan. Keep us steady. Jag tror jag är död, jag ser ingenting. Shit. Se till när det är dags att hoppa. Ja, det är vi. Det är kämpa för fan. Vi har en. Hjälp oss, helvete. En främst. Kämpa. Han kommer bakom. Jajamän, men jag tar honom. Motorn skriker. De är duktiga på att... Nej, han kör in oss! Jag är utslagen! Motorn har tagit eld. Jag är utslagen. Fan, vi brinner! Hoppa för fan gubbar! Hoppa! Alla motorer brinner! Fan, det brinner! Hörru, drott! Hoppa en gubbe! Det är en är ute! Hoppa! Där är nästa! Nu är det game over! Och dra åt hem. Nu går hon ner där, vet du. Nu går hon ner. Det är skogsbrand, vet du. Åh, herregud. Det där blev en skogsbrand. För de lägger sig precis bakom, vet du. Så precis när man tycker att man har fått insikt och ska trycka av, då smiter den in bakom. Fan. Det är sjukt, för fan. Ja, men vad jävligt roligt. Det är svårt att komma fram, dock. Jag vet inte vad som är bästa approach. Nej, den var svår när man ser nästan ingenting, alltså. Ska vi se. Där så nu. Nej, taget. Så, allting redo. Vi gasar. Full gas. Kolla vad det är för avstånd då. Det här är en bra bit. Vad ska vi sikta på? Ska vi sikta på bomba flygfältet där eller? Mm. Typ komma ut med kusten nästan. Vad tror du om det? Över skogen, ja. Där, ut med kusten. Men ändå en bit in över skogen. Precis. Sen stiger vi ungefär vid den här ljusa ytan här. Syhanna och Seriaka. Så vi är uppe på rätt höjd innan vi passerar Fedotovka. Mörpåls. Exakt. Fy fan, grabbar. Ja, men det blir bra. Sikta på den, tycker jag. Fan, jag har gardiner som jag kan fälla fram här. Grabbar, jag fäller igen. Jag vill inte se det som händer. Jag låter det komma som gör det. Kaptenen drar för rullgardinet. Ta power nap. Slip tight. Hörrni, de dör som flugor om ni ser chatten där. Ja, för fan. Om ni trycker på shift F2 så ser ni alla flygplan. Eller typ kontroll F2.
Jag tror, ja nu kommer det bergskedja här för sig, men jag tror nästan på lägre höjd som ligger slicka, vet du. Vi gör en liggen helt enkelt. Och kommer det ner någon jävel, då får du vara beredd att ge full gas, nästan lite sjunkande så att vi får upp hastigheten. Mm. Och sen när jag kommenderar, då får du stiga då, ganska kraftigt, men ändå rätt jämnt. Så jag kan hålla en sprutsalva liksom. Så att du bakom, till exempel. Rycker i den jäveln liksom, så man kan sikta ens, utan liksom jämnt och snällt. Dra upp den. Yes. Ja, där nere har vi Oscar också. Tror jag. Radio check vet du, så att ja. Någonting här vet du. Sektor C, vad fan är det? Ja, ser rent ut på himlen i alla fall. Är taget. Jag gillar de här sköna gamla oljuden från de här gamla bombplanerna. Ja, hör knappt vad man tänker, det bara surrar. Ja, för fan. Tänk inte långdistansbombarna över den här. Ja, fulla med bränsle. Ja, helt plötsligt ser man någon sån här prickar på molnen med att skina lite bättre. Satan, du var förra fågeln brann. Det var 4 eldstrimmor liksom. Man har bombplan klockan 10 och mycket fåglar i luft där klockan 10 nu. Gör det? Jajamän. Gå ner så det ligger lågt där nu. Så de inte ser oss. Dyk, dyk, dyk. Kommer några jäkla kampar nere där nere, vänta, fan vad som for över huvudet, vänta. Vad heter det? Såg ni vad det brann om kärran sist eller? Ja, ja. Och jag såg det. Tänk allt flygbränsle, vänta. Oj. Vad är det för någon som kommer in här till vänster? Det är en bombare. Eller någon rökspelare, om man säger. Strimma. Fan. Det är dogfight där borta. Och där nu? Där är något. Ja, ah, det är ett bombplan som brinner. Det faller. Faller som en kägla. Ja, vi har en likadan uppgift där. Han är helt skadad. Okej. Okay. Ja, han faller. Han faller. Han har stålat eller är helt. Helt jävla slut. Jag tror på att flyga lägre. Då kör vi på det. Så att de knappt ser oss där över horisonten. Nu är det en jävel som är på väg in. Så att förbered bomber och bombluckor. Jag ska se. Det är hyfsat nära nu då. Får stiga snart. Så tar jag den här jäveln. Kommer in bakifrån snart. Nej, det är fan en egen. Bra. Ja, det var jag. Ja, det var en egen. Där var det någon som får den backen. Rökstrimman här. Fod i backen. Vilket jävla härligt tugg. Ja, han checkar ut, han har checkat ut. Nej, men ja, bakåt blev... ser det rätt bra ut, mannen. Grabbar, det blev en rage quit där. Precis. Okej, ja. Nu har vi flygfältet hand där. Jajamän, nu får du gå upp på lite höjd om du ska kunna bomba. Det är matchen slut. Den rödingen här mannen, vet du. Ja, släpp bomberna, släpp bomberna. Bomber på dig. Han faktar. Vi seger eller förlust, vi firar i alla fall. Vi agerar jaktflyg över för det. Ja, för fan. Gå in på den. Tryck ner den. Tryck ner den.
luftvärnet. Oh shit, ja, jag har just det, jävlar. Jävlar. Fan, händer. Ja. Vi måste göra nödlandning. Ja, ut med landningshjulen, ut med landningshjulen. Touchdown, jag bara håll i för fan. Håll i för fan. Åh, oh, hjulen är borta. Styr, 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 styr. Kan du styra eller? Jag är död, jag är död, jag är död. Hoppa! Åh gud, att det inte exploderar. Åh herregud. Att det inte exploderar, tänk nu är det rökt. Slogs medvetslös bara. Skitbra ut alltså. Ja, det var riktigt schysst. Åh herregud, grabbar.